Glimt Sports Hockeymagasin presenteras i samarbete med Erkomi, kontorsmöbelhuset, även för hemmakontor. Råums Maskin, vi tar hand om era fastigheter. Karlstad Indoor Golf, älska golf året runt. Elektra Lindblad och Autohallen Husbilar. Ja, då ska ni känna er hjärtligt välkomna till ett nytt hockeymagasin på Glimt Sport. Och idag har vi en celeber gäst här, och det är Peter Jakobsson, general manager Färjestad BK. Välkommen. Stort tack, trevligt att vara här. Du var här för en 4 månader sedan och då låg det 8 tabellen, ligger 8 tabellen nu också. Men vi kommer återkomma till de grejerna, men hur ser vardagen ut idag med som det är? Nej, men vardagen är väl ungefär som vanligt. Sen är det ju klart att det är mycket, mycket jobbigare att tampas i de där regionerna. Och det har vi ju inte varit vana med sen jag och Pennan fick förmånen att ta över här för 3,5 år sedan, eller fyra säsonger sedan. Så att det har varit en jobbig höst, det har varit en jobbig vinter. Vi vänder och vrider, det är klart att det är mycket samtal, både med ledare och spelare. Och när vi då förlorar, som det var kanske för ett par veckor sedan, där x antal matcher i rad, det är klart att det är tungt, det är brutalt jobbigt, mentalt. Riktigt tufft för mig, Pennan, Stefan Larsson, alla runt Färjestad, spelarna såklart. Så att det tog oss upp ur den svackan lite grann, tyckte jag, och tog poäng. Vi kanske inte spelar den här bländande hockeyn varje match, men vi tog i alla fall poäng. Sen tyckte jag väl att det var ett bakslag mot Linköping sist, där vi leder med 1-0 efter första, och jag tycker att vi ska kunna komma ut mot ett ängsligt Linköping och vinna den hockeymatchen. Så att det gör lite ont när man förlorar innan ett långt uppehåll också. För nu ska man ju gå då och vänta till nästa tisdag och försöka ta revansch på Luleå där. Så att, det har varit en tuff tid. Vi har gått ungefär 1,5 månad här nu på 2021 här då, om vi säger andra delen av säsongen. Sammanfatta lite grann som du ser på. Nej, men det är väl ungefär som jag är inne lite på. Jag tycker att vi har ett bra hockeylag. Det är vi rörande överens om. Sen så tycker jag att vi kanske är emellanåt lite försiktiga. Det ser inte ut som att vi får ut 100%. Varför har vi väldigt svårt att komma fram till. Men om det är en osäkerhet eller vad det beror på, det vet jag faktiskt inte. Men vi jobbar med det dagligen och pratar om det. Så jag skulle vilja säga att nu när vi samlas tillbaka här på söndag, att för oss är det slutspel. Vårt slutspel börjar på tisdag mot Luleå. Då är det är egentligen 2 slutspelserier kvar, 13 matcher. Tills slutspelet börjar, men vi måste vara beredda på att spela slutspelshockey från tisdag nästa vecka. Och det kommer vi förmedla till laget och ledarna och tränarna när vi samlas igen. Men vi har varit för ojämna. Där har vi det stora problemet. Ja, ja. Ni har gjort en bra period här, ja. En dålig period här, och ni har dåliga tid i perioderna också. Absolut. Och där kostade det lite grann. Inte den tryggheten. Nej. Som vi kanske har varit vana. Att vi kommer ut och gör vi en bra första, så kanske vi har med oss det hela matchen. Nu kan vi göra en bra första period, men vi kan komma ut i andra perioder och vara väldigt blöta och försiktiga och bekväma. Så där tycker jag, jag håller med dig där, det har varit för ojämnt. Hur har ni resonerat med, vad tror du det beror på? För jag menar, när ni spelade bra hockey, då, eller de dagarna, de perioderna om vi säger, då ska du resa lite högre upp. Ja, men absolut, och det tycker man väl. Men det är väl klart att det går att hitta orsaker, det går att göra. Och trattar man ner det till ett powerplay som vi tycker, eller det är bara att titta på statistiken, vi ligger väl 12 där idag. Och det är vi ju inte vana med att göra. Förra året vann vi den. Mycket tack vare en sån som Lillis, och vi hade stor hjälp av Johan Ryno ett par år innan. Nu har vi inte hittat den nyckeln i år i powerplay, och vi vet att powerplay är galet viktigt. Vi vet också att boxplay är viktigt, och där har vi ju tappat 2 av de absolut viktigaste forwardsen i boxplay. Jag tänker på Gustav Rydahls skada, och jag tänker på att Linus Johansson försvann till Ryssland, och det har vi inte riktigt kanske heller kunnat ersatt i boxplay-spelet då, för att Linus börjar ofta i boxplay, vann en tekning.
och såg till att pucken hamnade någon annanstans. Så att det är väl sådana saker som självklart spelar in. Vi har tappat två kaptener. Det har varit, ja, det är bara att lägga sig platt, sjukt tungt. Vi har Gustav Rydahl som kliver in och höga tankar har vi om Gustav. Kommer in lite snett i säsongen som laget gör och åker på en skada. Det är klart att det är sorgligt helt enkelt. Han kan ju med sitt stil och sitt sätt, kan han ändra tillståndet i matchen ibland och tillståndet i gruppen? Varenda sekund. Köra på någon ja, bara. Ja, varenda sekund. Linköping borta när det är lite stilt där kanske. Mm. Det är väl klart att man behöver en Gustav Rydahl. Och det är inget konstigt heller att vi saknar Sebastian Eriksson. Han har också ett se på bröstet efter Gustav Rydahl. Och så en karaktär. En karaktär, täcker skott. Täckte nästan mest skott av alla backar förra året i ligan. Så att sen ska vi inte sitta och skylla på det. Det försöker man mata på nya människor som kan ta vid. Men det är klart att det är två tunga tapp. Det är inget att hymla om. Mm. Det krävs ju, man ska prata om att det krävs mycket kroppar idag och det har det gjort. Det är mycket skador i alla lag nu i ligan. Den här årstiden blir det ju så faktiskt. För jag tror, vi hade 3-4 idag som var på is och körde. Jens Westin, Karl Jakobsson och Oskar Lavner som är på väg tillbaka. Då. Så att det går åt människor och folk och allra helst i dessa coronatider där man, ja, har du lite huvudvärk eller lite snorig så får du ju inte spela då heller. Mm. Om vi tittar på laget och så där, vi tittar på målagssidan, när det är Haukeland som har tagit över första spaden. Jag är ju lite omodern kanske när jag tänker att det ska vara jätta som vet den här killen kan vi vinna med. Men det har varit så de senaste åren att man har bytt på, eller det har växlat under året och sen när man kommer fram då kan det kanske vara svårt ibland vid mäta. Nej, men nu tycker jag att Haukeland har visat sista tiden att Han är etta, absolut. Och, kan han koncentrera sig på. Så är det. Nu ska han vara med och göra skillnad här. Absolut, och det är ju våran ambition. Och det är ju Penneborn och gängets ansvar till varje match. Det bästa laget spelar alltid för dagen som ska se till att vinna hockeymatcher. Det är kravet. Och om det är Haukeland eller Holm och Haukeland står 10 på raken eller om det är Holm, ursäkta, det bryr jag mig inte om, men vi ska vinna hockeymatcher. Och nu har Haukeland gjort det bra. Mm. Backsidan där, det var ju väldigt stökigt ett tag där och det var för många att välja på ett tag nästan. Och först hade ni en check på läktaren, så hade ni en transatlant på läktaren och så var det fram och tillbaka. Men när det blir lite färre spelare så blir det lite lugnare i gruppen. Ja, men det kan jag hålla med om. Det är stabilare på något sätt. Det var trångt, det var det. Sen brukar man ju, peppar, du brukar ju ha lite folk borta och skadade. Och då hade vi ju inte det, utan då var alla 8 friska. Så att det var lite rotation där och lite, men det är klart att ingen är nöjd att sitta på läktaren. Så då gjorde vi den åtgärden att vi gick Måsik till mötes. Han fick lämna. Vi sparade lite, eller ganska mycket pengar på det. Och Albert åkte på JVM. Pang! Så självklart händer det skador. Mm. Sebbe skadade sig där. Så att det brukar oftast vara så att då blir det ett litet manfall. Och där var vi ju snabba rycken fredag där när både Linus Arnesson klev av träningen och Jens Westin. Så då fick vi ju rycka in Niklas Lundgren ganska snabbt som fick ta egen bil till Leksand och spela 20 minuter mot Leksand och har gjort det bra sen han kom in. Han gjorde Westins jobb rakt av, kan jag rakt säga. Av och samma ålder, spelar ungefär lika länge, lika många matcher i SHL, samma poängsnitt. Så att, det är väl en kopia, det närmaste kopia man kommer av Jens Westin. Mm. Men backsidan också, det är någonting som har varit ett bekymmer det här året, för ni har haft ett väldigt, väldigt tufft år. Och det har gjort kanske att inte spelare har utvecklats på det sättet som under säsongen som man har hoppats på. Albert har ju gått framåt, men det är fler som behöver ta steget. Ja, men det tycker jag. Och det är det där med medvinden, till exempel i Rögle. Där kommer en kille som Ryfors som det breda allmänheten vet inte vem man är, men han har sprätt in 20 mål nu, va? Nej, men det är ju så när ett lag ska gå bra så då måste du ha sådana exempel. Och det är väl klart att när vi då. Varför har ni inte hittat dem? Men jag tror att vi kom in galet. Vi kom in galet från början. Vi försökte vara lite mer skydda vårt eget mål lite grann och inte släppa till så mycket klara chanser. Vart lite för passiva i egen zon. Tappa självförtroendet lite grann. Tappa kraft och vara i egen zon så mycket som de här lagen fick vara i början i vår försvarszon.
Så att då hade vi kanske inte den kraften när vi skulle gå till anfall. Så att där tror jag väldigt mycket, jag ska inte säga att det sitter kvar idag, för det har vi lyckats ändra på. Men det satt kvar ganska länge, det gjorde det faktiskt. Mm. Forwardsidan, det var ju som vi sa, Marcus Nilsson, det går ju inte att ersätta. Det är 54 poäng på 52 matcher och allting. Och det är över en pinne per match, det no. Nej, det är klart att det är jobbigt. Linus Johansson drev det här varje kväll. Absolut. Tappade honom. Och så Rydahl här några bit in här. Det är tre topp här, va? Och hur har ni tänkt? Jag tänkte på Jakob Nilsson skulle vara ett alternativ och täta det här, men det blir ändå lite tomt under det, va? Ja, men det är väl självklart. Jakob Petersson har gått fram. Jakob Petersson har gjort det jättebra. Jag tycker att en sån som Olle Lycksell är på väg också att lyfta. Men självklart, Jakob Nilsson tar lite tid när man har varit borta ett par år. Det vet vi om. Och sen är det ju kanske en annan spelarstil än Linus Johansson. Och nu har ju Jakob skulle nästan ersätta två stycken. Både centerspelet som Linus Johansson står för och powerplayspelet som Lillis. Så det är klart att det är ju en omöjlig ekvation. Jag tycker ändå Jakob har visat stundtals att han har jäkligt mycket hockey i sig. Och jag tror att, men dit upp där vi pratar om, det är en bit. Det är väl klart att det är en bit. Och det är väl lite som tillbaka till Ryfors-exemplet. Hade någon sagt innan förra säsongen att Marcus Lillis Nilsson skulle vinna poängligan, så hade man nog vunnit ganska mycket pengar. För Lillis var bra förra året, galet bra och ett galet flyt. Så att han var ju där uppe, och du behöver ha sådana exempel för att man ska vinna. Det är väl, ska du vinna VM eller OS i höjdhopp, så måste du slå personbästa. Och ska vi vinna SM, så måste vi ha en målvakt som slår personbästa. Vi måste ha en back som kliver fram, eller en center liksom. Så är det bara. Du måste vara bäst när det gäller. Så det är inget att hymla om. Mm. Någonting som jag själv varit kritisk när jag följt Färjestad, det är att ni plockar för mycket i laget hela tiden. Det är som det skulle behövas att plocka, fast det inte behövs plockas ibland. Ni får ingen som har riktigt självförtroende, och där har ni ju inte någon som blir bättre eller då. Kanske inte, jag kanske inte riktigt håller med, eller så kanske jag var tvungna att plocka lite. Jo, det ibland blir man ju tvungen. Man. För att det har varit skador och sjukdomar. Vi hade väl Olle Lycksell någon gång när han kom ner och skulle åka med på matchen, så ja, då visade det sig att han hade corona, så ja, då får man ju stuva om ganska snabbt. Linkan klev av matchen mot Linköping här på förmiddagen innan vi åkte ner, så att, ja, det kan jag väl hålla med om att det har blivit lite dribbel på grund av det, men annars har vi försökt att hålla i det någorlunda, det kan jag väl tycka då. Vi hade en fjärde kedja som gjorde det ganska bra för oss under hösten. Ja, men oktober, november där. Sen tycker jag att de har haft en tuffare tid sen också. Och så hade vi Viksten och gänget med Jakob Petersson som drev oss där under ett gäng matcher. Men det är för få gånger vi har haft fler kedjor igång. Det är kanske bara en åt gången, och det håller inte. Det är där som man kan tycka att det stora problemet ligger i topp 6 bland forwards. Det är ju där som det har försvunnit spelare här nu, va? Och det är toppen, det är de som ska göra till powerplay, och ja, det är de som ska vara tungan på vågen, och där sitter ni kanske inte med fullt magasin idag. Nej, vi hade ju Jocke där som var inne också, och nu var ju Nygård inte riktigt den alertaste första 5-6-7 matcherna. Ja, det såg ut som man hade ont någonstans nästan, men sen kom han. Det tog lite tid, för det var länge sedan han hade spelat, men när Jocke blev arm i kläderna, så lämnade han ju ett jättestort tomrum efter sig, för att Jocke var en av de absolut bästa spelarna i ligan när han lämnade. Så att det är klart att Jocke Nygård hade ju hjälpt oss vansinnigt mycket, och det är jobbigt när de åker över och inte får spela där borta, och de sitter i någon taxiskåd eller kanske blir nedskickade, så att då hade man gärna sett dem hemma istället. Mm. Hur har det påverkat det här att ni har fått som tryck på er hela tiden? Jag tänker mitten på januari här, ni åker upp till Leksand där och förlorar ni mot Leksand, så är ni helt plötsligt 10 poäng efter dem. Mm. Men ni är starka och vinner den matchen, men det blir ju lite att spela finaler och slutspelsmatcher hela tiden. Ja, så har det ju kanske blivit för oss, men det är klart att det blir en stress. Det skulle jag säga något annat så ljuger jag. För det är klart att det är en jobbig situation för ledare, spelare och övriga personal i Färjestad också, för att alla brinner ju, alla är engagerade. Jobbar man på ekonomi, marknad eller vad man än jobbar. Du ser ju på han som kör ristmaskinen liksom. Ja, självklart. Och så ska det ju vara. Så att, men
tuff situation, ovan situation, och det är väl då det prövas lite, både mitt ledarskap och Johan Pennerborgs ledarskap. Så att, som du säger, tyckte jag det var väldigt starkt att vi vände där Leksand borta och fick till de här fem matcherna som vi gjorde, att det blev lite lugn i båten ändå. Ja, men lite andrum, men sen kanske inte vi kan prata andrum när vi ligger på åttonde plats i SHL och vi spelar och jobbar för Färjestad BK, för det är, ursäkta språket, det är inte acceptabelt någonstans. Vi vill inte ligga åtta och Färjestad ska inte ligga åtta. Så det är inte alls i linje med vad vi vill. Vi vill vara ett topp fyra lag. Vi tycker att vi har det. Sen under vissa omständigheter kanske det, man får göra en annan... Det gäller att få ut det också. Gäller att få ut det. Och sen händer det saker under en resa. Det gör det. Hade Gustav Rydahl och Sebbe varit friska kanske väl lägga femma. Vad vet vi? Eller så, ja. Så att det är svårt att säga om. Men vi är inte alls nöjda med att ligga på åttonde plats. Så det ska vi kliva in och förmedla nu när vi samlas på söndag och spelar slutspel från och med tisdag. Mm. Om vi tittar på... Hur ser marknaden ut? Nu har vi ju sett lite, vi såg ju till exempel HV tog in Ryan Stua och han spelar sig i form kan man säga. Där så försvinner han till Djurgården. Så det gäller att ha koll på läget nu. Hur har ni tittat på det här med att förstärka laget? Nej, men det är väl så vi kanske tittar det. För det första så finns det ju inga pengar. Det är ju väldigt enkelt. Det kommer inte. Nu har vi ett fönster här som 15:e som är... Jag slår igen och då är det bara att gå samman för allihopa. Ja. Nu är det vi. Nu är det vi som ska göra det. Och det blir inga, det kan inte ens bli att ni plockar in en som ni kan ha kvar till nästa säsong. Ja, men alltså, och göra ett baktungt kontrakt som vi gör i andra. Det finns, ja, men alltså, skulle, blir de billigare de sista dagarna? Eller, skulle, de vill ju spela en del. Det kommer inte komma hit någon okänd. Men skulle Rasmus Asplund, skulle Oskar Sten, skulle Lillis säga att ja, men jag vill hem och spela sista tiden. Ja, men då kanske vi får försöka i alla fall. Då får jag sätta mig med telefonen och ringa några partners och se om det går att lösa på något sätt. Men där är vi inte idag. Men vi kommer inte komma någon, om vi säger Michael Latta som kom in förra året. Det är en kropp i laget där. Ja, nej. Nu pratar vi någon som ska... Andra. Ja, precis. Så det kommer inte komma på det sättet. Då har vi folk som vi kommer använda, utan det måste vara någon, och framförallt någon vi känner till. Sen gjorde Michael Latta det jättebra förra året. Jag hade faktiskt önskat att vi kunde haft han i år också, för att han var en personlighet i omklädningsrummet och på bänken som var fantastisk att ha. Och det kanske jag kan sakna lite med Sebastians frånfälle, Gurra också, att lite det här, någon som tar tag i det på bänken, någon som klappar om folk, någon som kanske ställer krav. Det tar tid att bli ledare, det är inte bara att göra så och bli en ledare. Adam Ginning gör det jättebra, men det är trots allt en ung kille. Så att det är fler som behöver steppa fram och ta för sig, och när vi tappar en del ledare, verbala ledare. Så att framåt slutspelet så kanske Latta får komma ändå och ställa sig i omklädningsrummet och jodla lite. Asplund då, som vi pratade om, Rasmus från Filipstad och Oskar Sten härifrån från stan. Då, vad har du för någon kontakt med dem? Ja, men det har vi egentligen som vi har med alla våra killar där ute. Jag håller kontakten och en tät dialog. Och det är klart, nu spelar ju, vad heter det, bägge två i Rasmus fall och Oskar Stens fall i AHL som har dratt igång, så de har väl spelat ett par matcher var då. Oskar gjorde bra i Björklöven och Rasmus gjorde bra i Västerås. Och de killarna är alltid intressanta för oss. Rasmus kontrakt med Buffalo går väl ut, tror jag. Och Oskar Sten har väl ett år till. Men det, har man 5-6-8 före sig där borta i kön upp till Buffalo och Boston. Ja, men det är klart att då, vi ligger ju där och krafsar lite grann och talar om att vi finns. Det gör vi. Kommer det sådana spelare som du tror kommer att säga innan den 15 det här att... Vi spelar hos er till vilket pris som helst, för det är ju en del som tappar en hel säsong annars och förlorar ju tempo och momentum i sin egen karriär. Ja, men absolut. Har det agenterna, ringer de? Ja, men det är klart att det här Örebro-exemplet, jag har inte riktigt koll på vad han heter, den här rightaren som kom in från Newark Islanders, men det var ju en väldigt, väldigt billig lösning, eller om det till och med var gratis för Örebro. Och nu vet jag inte om man letar någon annan SHL-förening, men att vi ska ta in en sån kille, ja, då betyder det att han är höger forward, då ska han peta Micke Lindqvist eller Daniel Wiksten eller kanske Per Åslund.
För vi sätter inte en sån kille i en fjärde kedja och petar Pontus Widerström. Det gör man inte, utan man måste slå sig in någonstans där uppe. Och det är det ibland som folk kanske, när man skriker eller eftersöker förstärkningar, då kanske man måste se vad det passar in i pusslet. För att det är klart att Daniel Wiksten och Micke Lindqvist och några till gör det ganska bra. Så att de kanske man inte ska flytta på. Du har skrivit två kontrakter, ett med Ginning och ett med Widerström här. Och det är ju två väldigt, väldigt bra karaktärer. Det kan den som inte har träffat dem, som man ser på tv när de spelar hockey, framförallt Widerström, när han spelar för lag varenda kväll. Varenda kväll. Men resten här då, som du ska, hur jobb? För där har du ju ännu en utmaning när du inte kanske vet riktigt vad du kan betala då. Nej, vad vi kan röra oss med. Nej, men det är en utmaning. Det är det verkligen. Nu börjar vi kanske få... Jag ska inte säga att vi vet exakt vad som händer, för vi vet ju inte hur situationen ser ut nästa år. Men någonstans måste vi leva i tron att det ska ordna sig det här. Vi ska vaccineras och vi måste kunna gå på restaurang, vi måste kunna gå på fotboll och hockey. Så att vi lever ju ändå i tron att vi ska kunna ha en någorlunda normal värld om ett år. Eller om ett halvår till och med. Så att, men visst är det svårare, och det kommer bli... ja. En del får man kanske ringa och tala om att det blir 25, 30, 35, 40% nedgång i kontraktet, även fast vi vill behålla killarna och de har gjort det bra. Och det är klart att... Det var en gammal kollega som sa till mig att det går inte att lugga en flintskallig, sa han. Nej, det... Nej, men, det blir ju lite pengar på sig, blir mindre utav detta som vi är med om. Onekligen, det är självklart. Så är det så, och det jag tycker ändå agenterna och spelarna är medvetna om det. Sen är det klart att det gör ont för killen att få det här förslaget som är väldigt, väldigt, väldigt mycket mindre. Och jag tror att en del till och med kommer få vänta, så att var truppen färdig i augusti förra året, så kanske det dröjer lite längre i år. Man kanske har en stomme här framåt maj, juni på 5-6 backar, 10-11 forwards, men de sista 3-4 pusselbitarna kanske kommer under sommaren eller en bit in när vi drar igång. Så kan det säkert vara. Men då så har det ju varit en del gånger tidigare också under åren, att de sista bitarna är ju svåra, och vi har ju sett tidigare, några år innan din tid, när det kommer kanske någon som Klepers till exempel, en toppcenter i en tjeck som ska vara topp i Europa, men det finns ju inga garantier. Det finns inga garantier, och ibland kanske... Ja, det är ju människor vi jobbar med, och det händer ju saker i killarnas liv som inte bara är relaterat till hockey. Och det kanske man glömmer bort ibland, för det är människor vi jobbar med. Mm. Men det kanske folk glömmer ibland, att du bygger ett lag här och du har problem, kanske inte har pengar till den. Men det enda du vill det är att laget ska vinna, och det vill ju alla. Ja. Så det är ju det liksom det handlar om, men det är ju vägen dit som är lite... Ja, och det är klart att jag får lite gnäll och skäll, och Stefan Larsson får lite skäll. Vad säger du om det där? Att vi är snåla. Mm. Men jag skulle vilja ha Marcus Johansson, Rasmus Asplund, Oskar Sten, Magnus Nygren, Mikael Wikstrand. Jag skulle vilja ha ett fantastiskt Joel Eriksson Ek. Joel Eriksson Ek, you name it. Men ja, då pratar vi kanske 100 miljoner i spelarbudget, och vi har inte 100 miljoner kronor. Så att... Är det någon som har något tips på hur vi kan dra in den 100 miljoner till, så är det bara att höra av sig. För att, Men du kan säga till mig när vi sitter här nu att det blir inga mer som i truppen. Inte om det inte ramlar ner någon sån som jag nämnde, som kommer och säger att jag skiter i att vara där borta eller någon annanstans. Jag kommer hem och lirar. Då kanske. Men det... Och då ska han ha spela lite under säsongen också. Ja, absolut. Vi tar inte in någon som inte har spelat. De ska spela sig för dem, nej. Nej, de ska vara fit for fight när de kommer hit, punkt. Ja, det är bra. Men vi har ju det här uppehållet vi har nu, och nu har vi avslutningen, som du säger. Det blir ju som ett slutspel det här, och ni är ju ändå 9 poäng efter Örebro på sjätte plats då, och ni har en match i handen också då, så det kan det vara 6 då, va? Men det är ju 30-40 poäng att spela om här. Det kommer bli tufft. Ja. Det är därför den här lördagsmatchen i Linköping gör, ursäkta språket, förbannat ont. Matchen för uppehållet också är så skönt. Man ska vänta så länge till nästa, men hade vi då haft den och vunnit, så hade vi haft 3 med den här matchen som vi har hängande då, om vi tar den också. Så att det hade ju klart varit mycket lättare. Så att det kommer vara tufft att ta sig upp dit, men vi kommer ta en match i taget. Det låter ju skittråkigt, men det är det vi kan göra, och se till att vi tar så mycket poäng som det bara någonsin är möjligt för att knapra ihop
knapra uppåt i tabellen såklart. För det vill vi. Det är det. För sen dubblar ni dem med Luleå direkt här. Sen ja, precis. När det drar igång. Det känns ju som ni slog i de här lagarna under och de runt er då när ni var lite den nivån. Men ni har inte riktigt trott på de bästa än. Nej, Luleå... Och förklara, vad är det som... Nej, men det ser ju alla matcherna, men kanske just speciellt de matcherna, så är det ju så otroligt viktigt med powerplay och boxplay. Mm. Det ser vi ju. Det är förvisso i alla. Linköping borta har vi 1-0 och vi har läge att göra 2-0 i powerplay. Vi gör inte det. Vi släpper in mål i boxplay. Ja, och de tar över det. Så att det handlar egentligen om att vi måste sätta dit puckarna i powerplay och vi måste vara bättre i boxplay. Det är där poängerna finns att hämta. Mm. Och det visar sig återigen här att i de andra lagen att titta på, det är ju spetsspelarna som avgör. Nu fick ju Leksand in 3 stycken och helt plötsligt så man 8 placeringar bättre än man var förväntat. Ja, men den kedjan har varit... Det har inte funnits någon läge för er. Och nu jag tänker på när både Lillis försvann och när Johansson försvann. Det förstod ju alla att det här kommer att kosta poäng. Ja, såklart. Och det är svårt att... Ja, men Lillis var ju bäst förra året och gjorde mest poäng. Det är klart att det är svårt att ersätta en sån. Nu tycker jag... Ja, men se på Daniel Wiksten har ju burit oss många matcher. Ja. Så att det finns ju några ändå som har kanske... fått den utväxlingen som vi vill ha, men vi behöver ha det på fler och gärna samtidigt så att det inte bara är en kedja som levererar match efter match. Mm. En sån kille den vill ju naturligtvis ha kvar, men ja. Han kommer ju att lyssna på hela världen. Ja, men det är klart, han är 31 år Daniel och har spelat i Sverige hela sin karriär och skrev nytt kontrakt förra året runt årsskiftet när han hade spelat i en fjärde kedja fram till årsskiftet och Micke Lindqvist blev skadad. Han fick en chans där uppe och sen dess har han ju levererat bland de topp 3 mest poäng i ligan. Så det är klart att ett sånt avtal är svårt att säga att du ska ha mindre pengar. Och får han ett erbjudande från Schweiz som är lukrativt, ja då kanske det är svårt för oss att vara med och bråka. Mm. Som sagt, det här är ett 12-13 matcher, det här är 30-40 poäng och spela med. Det finns ju motståndare också. Vilka tycker du har sett bäst ut om vi säger som ni har mött? Ja, men Luleå tycker jag... Luleå är tajta. Det är de. Vi mötte ju Frölunda här både hemma och borta för ett tag sedan. Då tyckte jag att Frölunda var bra. Vi brottade ner dem lite tidigare i höstas där 3-0 hemma. Växjö smyger med. Växjö fast i Växjös mål har gjort det riktigt, riktigt bra i år. Så Växjö... Man hör inte så mycket om dem, men de är ju där såklart och Rögle gör det bra. Så att det är väl de som kanske imponerar mest, får jag väl säga. Tankar då, vi pratade om de här Luleå-matcherna. Skulle vi förlora 2 mot Luleå där, då är det ju en jäkla lång... Det är 2 jätteviktiga matcher. Jätteviktiga, det är det verkligen. Men som sagt, nu får vi tillbaka lite folk och... Tycker att Oskar Lavner har sett väldigt, väldigt pigg och vi ska inte lägga... Nej, jag tycker att han vinner matchen. Nej, absolut inte. Men han kommer in med lite energi och har inte varit med och förlorat. Så att, jag tror att det kan bli bra med en sån pjäs in i laget faktiskt. Det är det jag är helt övertygad om. Sen är det bara så att vi måste steppa upp. Vi måste göra det bättre. Mm. Och ingen kan vara nöjd med det vi har presterat hittills. Även om man kanske har individuellt gått bra. Men som lag ligger vi där vi ligger. Och det gör vi tillsammans. Så att vi måste upp. Det finns inget annat. Det finns ingen morgondag. Det finns ingen morgondag i den här branschen. Då kanske man är borta. Mm. Så ser det ut med de bitarna då, och det som har varit med utanför kan vi ju inte göra någonting åt, men går det att samla sig lite hårdare när så är det i gänget om man säger. Ja, så. Men absolut, och vi vet ju nu det här är ju 13 matcher kvar i en grundserie, sen är det ett slutspel och det här är den enda gången den här gruppen kommer att spela tillsammans, så är det ju förvisso varje år, men det gäller att vi pumpar in den energin i gruppen, och nu har vi som sagt några dagar där de får vara ute i solskenet och göra lite andra saker kanske och komma tillbaka på söndag med en tuff inställning, rätt attityd och en skitskön energi, och det är mitt jobb, det är Totos jobb, det är pennan och hela tränargänget att ladda in i grabbarna, och då pratar jag materialare, fys, medical också, och så självklart grabbarna själva, för att det är ingen annan som kan göra det åt oss, utan det är vi som sitter i den här båten, och det är vi som har satt oss här också.
Det är många som man träffar du som säger, nu är ju denna veckan lite tråkig i den där landslag då, ja. men annars när man kan få Färjestad 3 dagar i veckan här nu, det är ju många det, så de här matcherna mot Luleå här, det, att man är med direkt här nu, det är ju viktigt för stan tycker jag. Ja men absolut, och ja, vi saknar ju fansen ändå helt enormt. Det är klart att man inte ska skylla på det, men det, Djurgården har förlorat massvis med hemmamatcher. Ja, varför? För de är vana att ha ett galet publiktryck. Vi har torskat en del hemma. Hur har det sett ut många matcher när vi hissar tröjor? Det är halsduksmatcher, det är lila-gult. Vi har ju skapat en atmosfär som är fantastisk och sagolik. Och man blir glad, lycklig, får stå päls när man är där och tittar. Och det är klart, komma in i ett öde Löbers, det är inte alls samma sak. Så att det gör ont att inte ha folk på plats. Det är nästan så att man får tårar i ögonen faktiskt. Jag visar ett kort förut från 2011 när man senaste guldet, när stan bara pulserar i flera dagar och krogar, ja. Uteliv och alltihopa. Men det är ju folk som sitter hemma och ser nu och håller på Färjestad, så det är ju bara att skicka med att det är viktigt för alla här, va? Ja men absolut, det är det. Och vi försöker göra lite kampanjer och sådana saker där och stödja oss med softbiljetter och jag vet inte om det är pappgubbarna på väg och lite sådana saker. Då. Och det trodde man väl aldrig man skulle säga att pappgubbar kan skapa stämning, men det är nästan så att man hellre säger att det är lite konstgjorda människor där. Det hade jag väl aldrig trott att jag skulle ha sagt. Men det är en annorlunda tid och en annorlunda säsong, så att det är svårt. Vi går för topp 6. Vi går för topp 6, absolut. Peter Jakobsson, general manager Färjestad BK. Stort tack för att du tog dig tid och stort lycka till nu. Stort tack, stort tack. Och till er andra här då, ni följer väl Glimt TV på Zappa Telia Kom Hem, sociala medier, Facebook, Instagram, Twitter och ja, ni hittar ju även en intervju som vi gjorde för 4 månader sedan med Peter Jakobsson som finns. Så det finns lite grann så ni kan kolla vad som har hänt under vintern och få en... Få en bild av hur det har sett ut och kallt ute, men ha det jättebra nu framöver. Glimt Sports hockeymagasin presenteras i samarbete med Erkomi, kontorsmöbelhuset, även för hemmakontor. Råums maskin, vi tar hand om era fastigheter. Karlstad Indoor Golf, älska golf året runt. Elektra Lindblad och Autohallen Husbilar.